Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogalsfolkets hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Välkomna till ett nytt hockeymagasin från Glimt Sport. Just nu så är det landslagsuppehåll i SHL och Färjestad tränar inför omstarten. Först med CHL-slutspelet mot Frölunda den 12 november och sedan så drar SHL igång igen med hemmamöte mot Brynäs den 14 november. Per Åslund ligger på en delad andra plats i SHLs skytteliga med 8 gjorda mål efter 16 omgångar. Lagkamraten Mikael Lindqvist leder med 9 mål. Åslund, som just nu gör sin 13:e säsong i Färjestad, har så här långt haft en fantastisk höst. Ja, men det känns bra. Kroppen har svarat bra på matcherna, så det är riktigt kul att spela. Du var ju med sista matchen här i slutspelet här, och du måste ha haft en rätt så bra vårsommar här med förberedelser. Ja, men det har vi. Vi hade mycket träning att ta igen och det tycker jag vi gjorde på ett bra sätt. Vi tar steg hela tiden. Och första linan i första PP också, powerplayet, som erfaren kille. Jo, men det är jättekul att spela med dem. Det är skickliga spelare på alla positioner där. Så det är extremt motiverande. Kan du förklara varför du har ju en poäng per match. Nu så här långt du ligger 4 i poängligan i hela ligan. Jo, men spela med bra spelare såklart. Det underlättar ju. Sen tycker jag senaste åren att jag har utvecklat spel med puck bättre. Du har varit med i toppen hela tiden och fått hoppa in i landslaget här och där. Men vad har du hittat för något mer nu? Svårt att säga. Jag har ingen bra svar. Det känns bara bra där ute och vi har skitkul. Vad tänker du om laget då, så här långt i år? Jag tycker vi visar vilken topp vi kan ha. Sen gäller väl och inte ha de där dipparna som vi har haft i vissa matcher. Blir lite jämnare så kommer det se riktigt bra ut. Sen framtiden, här har mycket matcher direkt efter uppehåll. Jo, men det, så är det ju. Det är ju kul att möta Frölunda i SHL direkt där. Det ska bli extremt motiverande att möta dem. Jag kikar här någonting. 13 och 14 säsongen, du är i Färjestad, grymt. Ja, men det har blivit ett par. Nej, det är skitkul. Ska du ha tröjan i taket snart? Det tror jag är långt bort. Martin Johansson, du fick komma tillbaka här precis innan uppehållet. Ja, det var kul. Väntat länge och längtat, så att det var roligt att vara tillbaka. Lite problem med skador förra året. Kom jag in på slutet där och gjorde bra ifrån sig, men du hade en tuff höst. Ja, jo, men det började riktigt bra tycker jag. Första säsongen kändes riktigt bra. Och körde kanske på lite väl mycket precis innan. Innan premiären då, och ja, fick en bristning i ljumsken och sen testade vi lite väl för tidigt då. Så jag släppte den igen, men klart det var tufft, men det känns ändå bra tycker jag, kroppen. Jag känner mig mycket piggan för året och rappar och sådär, så att det är, ja, jag är förväntansfull. Du vill visa alla att vilken nivå du håller. Ja, men jag tycker att jag har känt det, även när jag skadade här nu och tränat på laget sista 2 veckorna, så känner jag att jag har en annan fart i kroppen och ja, det känns bättre med allt egentligen tycker jag, så att det ska bli spännande. Framtiden här då, mycket matcher direkt efter uppehåll. Ja, jag hoppas att det passar mig bra. Jag tränat på lite grann i veckor här nu. Jag var ganska trött någon tycker jag, i Ljumskas efter första matchen. Det var ju någon 7-8 veckor sedan jag spelade match, så att det kändes lite grann, helt klart. Men väl på under matchen så tycker jag åka och köra på ordentligt, så att det är nog mer en liten, vad ska man säga, vanlig sak för kroppen och att det sliter lite mer att spela. Ja, Albert Johansson, vad säger du om din säsong så här långt? Nej, men jag tycker det har startat bra. Var utanför truppen lite där i början, men de pratade bra med mig och sa att min tid skulle komma och att jag skulle få chansen, och ja, den kom ju, och sen efter det så tycker jag väl att jag har tagit vara på den bra. Vi sa ju redan, tyckte jag, mot Sug där då, när de var här på träningsmatchen, att du hängde med.
Ja, det gjorde jag. Fick jättebra stöd av Blam, som jag spelade ihop med då. Och sen fick jag börja spela med han i SHL också. Han har hjälpt mig jättemycket, så han betyder mycket för hur det har gått här i början. Vad säger du om lagets insats här långt som du tycker? Var väl lite så där i början. Fick inte riktigt ihop spelet som vi ville över 60 minuter. Men ju längre tiden har gått så tycker jag att vi börjar få ihop det ännu mer. Och senaste matchen mot Djurgården det var väl en av de bättre matcherna den här säsongen. Så det var positivt. Jag tycker du spelar moget. Du har ett år kvar som junior, ska vi komma ihåg? Ja, men jag försöker väl bygga vidare på mitt spel som jag har spelat i juniorlaget här i Färjestad och försöka ta med så mycket in i SHL-hockeyn, samtidigt som det är mycket nytt att lära. Men det är väl, man har sin egna spelstil och jag försöker väl använda den så mycket som det går här också. Mycket matcher direkt efter breaket, det är kul, det rullar hela tiden. Ja, det är så det ska vara, det är matcherna man vill spela, så jag tycker det bara är jätteroligt att det är tätt med matcher hela tiden. Ja, Sebastian Eriksson, vad säger du om din säsong så här långt i år? Jag tycker det känns bra. Tycker jag redan från försäsongen har känt mig pigg och fräsch. Jag har haft en bra sommar och fått med mig det in här inför första delen av säsongen. Avslutar ju grymt bra i slutspelet här och få med sig det på något sätt. Är det enklare att träna när man avslutar, även om ni åkte ur en semi där, att det känns bra? Men det är klart att det blir en liten extra boost såklart om man avslutar bra. Men andra sidan, jag vet vad jag kan och får hela fräsch och pigg där ute, så vet jag vad jag kan sätta för krav på mig själv. Laget är även, ni plockar poäng även när ni kanske inte är på topp riktigt heller. Ja, precis. Det är väl några matcher där som har vunnit, fast vi kanske inte har spelat på topp, lägga under kanske inför tredje perioden, men ändå visa stark moral och vunnit i slutändan. Så det är såklart en bra, stor, stark styrka som vi har i gruppen och vet att vi kan ta fram. Sen vill vi alltid spela bra såklart, men kan man ta med sig poäng och spela mindre bra, så är det såklart en styrka. Ledig här och lite grann och tränar väl på ordentligt här, och sen är det fyra matcher på 8 dagar, då är det igång direkt. Ja, precis. Leda torsdag, fredag, lördag, sen är det ju CHL direkt på tisdag, och sen är det torsdag, lördag. Så det rullar på direkt, så det är skönt att det drar igång igen. Nytt uppehåll här, och hur har ni lagt upp detta? Vi tränar måndag, tisdag, onsdag. Och sen tar vi ledigt torsdag, fredag, lördag och sen tillbaka på söndag igen och tränar. Så att nu är det lite tuffare, lite längre fys. Inte så mycket hjärna i grejen, utan vi har mer skills och lite mer kampövningar på isen. Så att många är borta på en del landslag, så att vi lyfter upp lite yngre förmågor och ger dem möjlighet och chans att få vara med och träna. Vad säger du om den sista delen här innan uppehållet? Bra. Inte så bra insats mot Örebro, men annars matcherna mot HV där var en fantastiskt bra, stort hjärta och hårt arbete verkligen för vår del. Sen sista matchen så är det väldigt skönt för oss att vi kanske gör vår bästa match för säsongen och avsluta och gå in till uppehåll med det. Och känna att man har gjort någonting väldigt bra. Istället för att man har förlorat de två sista matcherna innan uppehållet, då har det blivit lite tyngre att träna de här dagarna. Så att det var en grym kul att se hur vi steppade upp från torsdagsmatchen till Djurgårdsmatchen där. Ja, det var en huvudtränare, Peter Popovic på backar. Du kan väl berätta din roll lite grann i gänget här? Min roll? Ja, jag jobbar med coacha forwards. Offensiva spelet, powerplay är mitt område där jag jobbar på. Tycker kul. Det är roligt. Det som det handlar om att göra mål offensivt, det är roligt att få jobba med det. Men ni har gjort mest mål i ligan och kanske till och med dubbel så många nästan som lag som Brynäs till exempel. Men vi har ett sätt att spela som vi har jobbat i några år med och det betalar sig. Samtidigt som vi har väldigt många bra duktiga spelare som ska leverera mål och produktion, så att vi vill spela en rolig och attraktiv ishockey som publiken tycker är kul att komma till Löfbergs Arena och se våra matcher. Samtidigt som vi vill vinna matcher. Och gör vi mer mål av motståndare så där vinner vi ofta. Titta på laget, målvakterna, Marcus Svensson, Arvid Holm. Man kan väl stått en hel del mer matcher. Jag tycker Arvid gör ett väldigt bra de matcherna han kommer in och ser stabil ut, lugn, trygg för att vara första SHL-säsongen där. Så att
Jag tror det är väldigt bra. Man kan känna flåsa av Arvid och det spårar. Backsidan här då. Luma har ju fått en fin roll i powerplay nu. Och backarna, ni sprider dem mer där. Nästan alla backar är ju, alltså det är det som gör väldigt mycket mål. Man pratar ofta om mycket forward som gör att vi gör mål framåt. Utan vi har ju ett sätt att spela som involverar backarna, kanske drar mest av alla i ligan. Och då måste vi ha sina basspelare som Seb Eriksson, och Arnesson, Måsig, Blammen, Lukas, Ivarsson och sen Albert Johansson som har kommit ut och gjort en fantastisk säsongstart där. Så han lyser självförtroende. Kul att se han. Forwardsidan här är ju din sida lite grann här då. Målskyttet sitter ju rätt så bra, men jag Rydahl upp ett steg och kanske Ryn och ner ett halvt steg och ja, Läskinen ner ett halvt. Ja, men det är ju det som är, det händer saker och du kan inte alltid prestera på topp och det går upp och ner med prestationen och självförtroendet, så det blir lite omkastningar och sen så är det ju, du har en plan när du börjar säsongen att den här ska vara där och de här ska vara där, men sen så när prestationen förändras helt enkelt och du ser att du måste du ändra för att vi allt för uppsivande för att BK vi ska göra så bra matcher som möjligt då. Det är det som är häftigt också, att man bara för att du tänkt att vara i en speciell roll och sen så går utvecklingen åt andra hållet, och det är ju det som är tjusningen med hela sporten, när man ser att det går verkligen framåt för några som man inte har tänkt kanske. Fyra matcher på 8 dagar och 2 möten här, Champions League hemma borta, Frölunda och så 2 andra matcher där rullar på direkt. Ja, perfekt. Kul med Champions League med Frölunda. Den vill vi verkligen spela bort så att vi kan ta bort dem ifrån från COL. Så ett perfekt drag för publiken också, att man verkligen vill komma och se, för det. Det är ju den tuffaste möjligaste motståndaren vi har i SHL. Och av en händelse så träffade Hockeymagasinet även på Mr. Färjestad, Håkan Loob, i Löfbergs arena. Hur ser ditt hockeyliv ut nu? Ja, den består väldigt mycket att titta på hockey fortfarande. Jag hjälper ju min gamla klubbs Calgary sedan ett och ett halvt år tillbaka. Så att, men jag tittar på mycket hockey, inte bara i Sverige. Jag fladdrar runt lite grann i Finland och till och med varit i Ryssland i år igen. Så att, ja, det blir lite åkande. Hur står det i Sverige då, tycker du? Hur jämför med Finland och Ryssland lite? Väldigt väl tycker jag. Jag tycker att framförallt om man tittar på SHL och man tittar på helheten så är den är väldigt bra här än. Finnarna, de har väl kanske något lag för mycket. Man ser de här som ligger i botten lite grann, de kanske inte riktigt räcker till. Så att, men Sverige står sig bra. Och så, här då, så ser du någon träning med Färjestad och följer dem naturligtvis hela tiden? Ja, det är ju kul att se hur hockeyn utvecklas. Så man givetvis lär sig väldigt mycket av matcherna, men även träning och se hur individerna, hur de hanterar saker och ting, hur de blir sakta men säkert bättre. Jag tycker du fjärde plats är det väl okej? Ja, det tycker jag. Jag tycker att ibland är det ju så att man kan inte tro att allting bara faller på plats med en gång. Det är lite upp och ner ibland, men jag tycker man ändå kämpar till sig många matcher. Kanske man ibland kan tycka att det var nog tur att man fick ett par poäng och så vidare. Men i längden så är det ju givetvis rättvisa som skipas. Så jag tycker man gör det bra. Lite att jobba på kanske med försvarsspel och sådär, men framåt så är det ju onekligen kanske det vassaste laget i hela SHL. Jag har ju satt i nivån eller spelet också och jagar. Det går mycket fortare här än i andra ligor. Ja, nu tycker jag nog att det är många ligor som spelar på ett liknande sätt. Det är väldigt högt tempo i matcherna och därmed blir det ju också lite ovisst och det blir lite, ja, pucken studsar lite hit och dit ibland och så därför kan också vissa lag slå andra lag utan man trodde att det skulle kunna vara möjligt, men sådana har hockeyn blivit. Det är väldigt mycket tempo. Champions Hockey League är också 2 matcher, 2 tisdagar idag. Färjestad Frölunda, det är lite bingo. Ja, det tycker jag. Det får publiken se Frölunda några gånger extra. Jag har alltid varit för det här med derbygrupper till exempel. Att Färjestad skulle få möta HV och Frölunda lite extra. Så att säga. Men, så att det här blir ju alldeles charmant. Så möter Färjestad på tisdagen här då, och 12 och sen så kan man suga på den här karamellen en hel vecka till nästa sen. Och, ja.
Ja, det gäller. Den första matchen blir ju jätteviktig, för det är liksom, i och med att det är två matcher bara, måste man ju ha med sig ett ganska bra resultat. Och det är inte alltid att man kanske måste vinna, men man får ju absolut inte släppa till någonting i onödan. Och det gäller att vara bevakande så att man har den där andra matchen som kommer att bli jätteviktig givetvis för avgörandet. Men skapa sig en bra grund i den första. Champions League här då, den har jobbat med många år. Det känns som att det är på väg att sätta sig lite grann. Ja, jag tycker jag har alltid varit en förespråkare för att klubbarna ska få spela internationellt, och jag tycker det är väldigt bra matcher. Jag ser ju ganska mycket matcher, inte bara här i Sverige, utan jag åker utomlands och ser också. Så jag tycker att nivån på det har blivit bättre och bättre. Det är väldigt få lag, ens engelska eller storbritanniska lag är dåliga längre, utan de är bra på hemmaplan. Och det gör ju att man måste vara på tårna hela tiden, och när man är på tårna då lär man sig saker också. Så att man kan inte ta någonting för givet. Sen har det ju visat sig att Sverige är ju väldigt framgångsrika varje år, och det visar ju vilken fantastisk både bredd och topp vi har. Så att jag gillar Champions Hockey League, och jag tycker som du säger att det har blivit sakta men säkert bättre och bättre. Jag tror de där fighterna, de mellan Färjestad och Frölunda här då, det är ju Färjestad slår ut Frölunda som har varit i finaler här på sista åren. Det är en stor match. Nej, jag tycker det är bra. Jag tycker hela ledningen Champions Hockey League ska kämpa på här med Färjestad lite grann, och att man pressar dem lite grann och slut de här så kallade storfavoriterna, för de har ju gjort det så fantastiskt bra i Champions Hockey League under så många år, så att det är dags att det kommer en ny herre på tronen. Så eller då en del nya lag i toppen, jag tänker på Örebro och några av de som man förväntar sig där uppe där nere, som Växjö till exempel. Ja, men så här är det. Jag tror att det kommer att bli så här, ja, det har ju varit så något år, men det kommer att bli ännu tydligare framåt, att gör man bra rekryteringar så har man en väldigt stor chans, för det är stor omsättning i alla trupperna, och när man gör stora omsättningar så är det klart att då kommer det här med scouting och komma rätt med spelarna vara otroligt viktigt, och att man kan bygga givetvis en stumme som man kan få ha i något år, så här som egentligen man gått till Färjestad under många år och har haft det och därför varit väldigt framgångsrika. Man ser även i år, det finns ett antal spelare kvar från förra året, och så lägger man till lite grann, så bibehåller man en god nivå. Så att med det sagt så tror jag att många lag som man kanske inte trodde så mycket på, för att de kanske fick byta 8, 9, 10 spelare, kommer lite grann rätt med sina nyförvärv, vilket jag tycker Örebro har gjort, tycker Rögle har gjort det, och därför är de där uppe. Något sånt här som jag tänker på Rögle till exempel, får tillbaka spelare som har hjärta för klubben, det känns som det blir viktigare och viktigare. Ja, alltså, och svårare och svårare att bygga en stumme av sådana spelare. Det har ju nästan de senaste 5-7 åren varit nästan omöjligt. Va? Vi var så lyckliga här att vi fick ha generationen med Jörgen och de givetvis 70-talisterna, och sen ser det mer av Valle och de här med 80-talisterna, så är ju det en grund för att man ska kunna vara riktigt, riktigt framgångsrik. Och kan Rögle nu ha hittat det här med, nu har jag inte Britain spelat på länge, men Bristedt, Britain och Everberg, de här kommer tillbaka, så det är klart då har de någonting, och dessutom har de ju två ganska bra målvakter, så att jag tror de har kommit få stanna där uppe. Jag tror inte att det är någon sån här dagslända inte. Spännande hockeysäsong. Alltid. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogalsfolkets hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.